Vi var mer eller mindre nödtvungna till att vinna den här. Och jag sa det på presskonferensen, det hade nog känts efter förra matchen och matchen innan dess att ni där hemma numera hade suttit här och verkligen sänt signaler att nu är det dags att ta tag i det här. Alltså. Och när då spelarna gör det och sliter oerhört hårt för att vinna de här tre poängen mer än att spela vackert och klarar av att hantera press och stress och allting vad det innebär. Så önskar man också att det var inför alla supportrar och kan lägga det till någon form av erfarenhetsbank att okej, det är så här när det går lite troll i det och pressen är stor och vi måste ut och vinna till varje pris och sen göra det att då vet du att du kan göra det och det går till på det här sättet. Så att lika mycket som jag egentligen vill att våra supportrar var med mot Hammarby när vi vann och spelade otroligt vackert av den anledningen och få fira tillsammans så känner du verkligen att vinna ett derby. Så i den här paradoxen då få känna vad det faktiskt innebär att vara AIK eller spela i AIK när det inte är bara i frid och fröjd. Så ja, det var inte om matchen. Men om matchen kan man väl säga att det är otroligt mycket kamp. Vi slår av i stort sett, inte allt, men väldigt mycket på vår ambition och spela framförallt oss upp från målvakt. Vi gör enklare, vi går direkt i stort sett upp från Boda och då blir det ju 50-50 bollar upp hela tiden, vilket vi anser är bäst just nu för att vi ska ta poäng. Så vi börjar redan där och betydligt mer cyniska och sen försöka att bibehålla då så mycket av tanken som möjligt med defensiven högt och när vi vinner bollen där försöka gå till direkt kontring och såra dem direkt. Det lyckas vi fortfarande inte riktigt med. Men det är i alla fall vår ambition som vi kommer att fortsätta jobba med. Sen kommer vi att lägga till det här som egentligen syntes i andra halvlek när spelet öppnade upp sig och Sirius inte var lika täta på oss i sin press att vi då spelar och det är väl i den perioden som vi också gör 1-0 och vinner matchen på det målet. Så oerhört starkt av spelarna, 2 eller 3 dagar sedan förra matchen, en oerhörd besvikelse, lång resa med buss och sen på det och köra igenom den här matchen på det här sättet, det är hedervärt verkligen.